Mest troligast är det här fönstret, ja. Eller hur? Ja, men det är typ därifrån jag kom, där de var. Exakt. Jag vejpade lite så länge. Det blir en till video highlight. Precis. Vilket antiklimax. Det är ju alltid, men det här spelet är ett stort antiklimax. Det är faktiskt antiklimax när man vinner också. Det händer ju ingenting. Man borde ju kunna få någon sån här snygg animation på bilden eller någonting såhär. You won! Det är så här. Som när man klarade här. Match. Ja, precis. Ja, alla lik bara hoppar runt och gör såna här konstiga effekter. Nej, då ska de bara ha, då ska de ha så här, match ended. Men man skulle ha såhär play of the game och sånt. Ja, precis. Någon har inte tryckt ready. Eller vet du vilken av mig. Okej, jag tar det blåa istället. Ser ni någon annan? Alltså jag har ett pyttelite problem. Jag har en jättesur fru som typ kom och slängde en unge i min famn. Så typ, jag har, så arm, han ligger på min arm som typ har fram i vänster hand som jag styr saker. Det var en prioriteringsfråga. Vad är viktigast? Ja, men... Oh, det är inte sant. Jag trillade ner från taket och dog halva mitt liv. Oh, shit. Där var du. Ja. Oh. De är här någonstans också. Vart har vi nu? Ja, i det där huset har jag varit. Har du hört storyn om vargen? Nej, i det där huset kanske jag inte... Eller? Jo. Vargen kommer! De är här! Nej, det var inte. Jo, här har jag varit. Nej, han skjuter mig. Kommer. Vargen. Vart är kommer, du? Nej, du är utanför. Jag trodde du gick in. Jag kommer. Kommer det någon? Släpp scan då. Från vilket håll kom? In i huset, i rummet bakom mig, Gamis. Här. In i. Nice. Det står ju en kille. Vart då? Han skjuter ju mig. Vart då? Han springer bortåt. Han är död. Ja, en åtta. Jag ser inte vart de är. Ja, fick han. Nej, det var du. Vad snod Kims till. Ja, men du, det är du som knocked out. Men jag sköt på han först. Så att det är du som snodde min kill. Kan man säga. Nej, jag knockade ut honom. Ja. Jo, men jag sköt ju han först. Så att, alltså, det var ju en kille. Jag såg honom inte ens. Nej, jag såg honom inte. Åh, vad dåligt. Nej! Det var så himla free-shot där. Ja, han är arbetserad honom där. Skjut bara ner honom. Skjut ju ett helt lag. Skjut om han ligger annars. Jag sköt tre, vill jag säga. Där. Han sov bakom... Där jag ligger, den till. Det är två kvar, Jonas. Trädet precis framför mig. Nu är jag död dock. Skit, du har ju folk i ryggen nu. Nu kommer din kille uppåt mot... Men det är ju... De är döda. Nej. Ja. Snyggt, Jona. Vad gjorde du då? Nu kommer du utanför. Det är inte samma som ja, precis. Eftersom det var du som gjorde det allt. Fem kills, Vika. Ja, nice. Du snodde en av mig. Jag måste sabba, liksom. Åh, oh, shit. Ja, jag fick aldrig en puls på slutet. Det är folk här.
Nej, det är Jona. Det är... Oh, shit. Jag höll på att skjuta dig. Jag såg inte ditt tekniska namn faktiskt. Oh, vad rör han? Hade han mycket bra grejer? Ingenting nu, kan vi säga. Oh, shit. Nu, oh. Ska vi få typ... äger vi. Jag hör steps till vänster. Är ni uppe eller nere? Uppe, vi är bredvid dig. Är du full? Ni är bredvid. Tycker att jag hör steps här. Nej, nice, Jona. Nej, vad Axel. Nej, vad grejer är det. Du, vänta, jag har en kill här på gång. Han är uppe på... Ja, jag måste springa upp och döda honom. Han är uppe på taket fortfarande, den killen som droppade. Vadå, här? På... Nej, på badhuset. Han vill ju inte hoppa ner. Jag ska döda honom. han bitar ju för hans polare nere. Vi ser. Nej, jag är nere. Jag är nere. Akta. Han är fan... Så himla dumt här. Bra, David. Åh, oh, det är till! Han kommer ju där! Ja. Det är han! Ja! Jona! Så är jag. Jag var bara tung. Nej, men du får ju killen. Nej, nej, nej. Det är en till! Nej, vänta. Det är David. Nu åker vi. Oj, du kör helt fel. Det som är skillnaden från att vi tar skada hela tiden. Oj, de stä... Kör, skit i det. De krockar ju. Jag tog det. Vår driver. Skillen. Typ inte 20 i ett fall. Jag ser honom säga in och hila också. Bra i ett fall. Ja, det är inte sant. Vila för, vila för. Det där var det bästa. Jag ska bara ta lite bandage. Jag har en first aid kit, en med kit i 15 bandage. Ingen energidryck? Nej. Har du någon energidryck, Jona? Ja. Hur många? David, vi behöver ju komma hit nu så att inte de... David, kom hit. Nu är det så här, nu är det... Jag måste ha... Men Axel, kom ihåg den här situationen. Det är first aid kit, jag vill bara ha någon att hoppa på. Det är duckla. Men... Nu måste vi planera lite grann. Ska vi? Jag tycker vi försöker gå här och upp mot shooting range. Jag är gul. Vad tänker ni om det? Ska vi loota lite grann här och se om det är... Ja, det borde nog loota lite. Kan vi hitta ett scope eller två så hade man ju... Det finns ju, alltså det måste ju ha varit folk som har droppat här eller gått hit efter skolan. Jag tror inte, nej, det är inte lootat här. Vi har ett 8x-scope i alla fall. Det kan ju alltid vara något. Axel bara säger typ. Och de har lootat den såklart. Sen så bara, nej, det var inte lootat här, 8x-scope. Det här var min idé att gå till den här stan. Ja, det var ju det. Jag har ju det inspelat när jag sitter och säger att vi ska gå hit. I för sig. Sen så dissar du den direkt efteråt. Det står ju det här. Jag sa ju det långt innan. Jag var ju på väg. Jag var ju halvvägs hit när ni höll på och skulle hoppa och ta det där himla first aid kitet så typ bajsa på dig. Oj, han har. Ja, jag har ju nu är jag. Det här är grejen. När de stannar då är de körda. Han springer där. Jag vet. Det är någon som skjuter på mig konstant. Jag ser. Tre skott träffat. Nere. Jag ska just för att se. Hans polare skjuter jag. Hans polare är precis vid trädet framför honom. Där han dog. Men är du... Ni kan inte vara bakom samma träd alla tre. Jag menar, hallå. Vad är det för nu? Det tar det lugnt. Jo, lite. Vad fan är han? Han är precis bredvid, i gräset, exakt nära. Nice. Heala mig då, eller? Ja. Kanske dumt. Snyggt. Du har ju sprungit bort dit, du. Ja. Värsta grillasnubben, ja. Hade det varit jag, så hade du fått höra det.
Men jag säger ju inte Thailand. Kom med mig. Nej. Men det är ju det jag inte heller gör. Du blivit sur när du blivit skjuten sen och ingen var där. Det är det som skillnad. Nej, för att antingen säger... Varför ska du hjälpa mig? Varför ska du hjälpa mig? Han bara, du två nej, men ifrån. Antingen springer jag själv och säger ingenting. Och då gnäller ni på att jag springer iväg utan att säga någonting. Eller så springer jag iväg och så säger jag, ska vi gå nu för forcen kommer och så kommer vi förlora om inte ni kommer med. Då säger David, nej men jag har inget scope. Så jag måste typ sitta här och runka lite. Det kan jag köpa. Mäta scope med mig själv. Och sen så typ dör han. Och sen så är det mitt fel för att jag har sprungit iväg. Vi vet ju alla hur det är egentligen. Jag har det på film dessutom. Allting. Det är det som är så bra. Låter du andra våningen så låter jag tredje. Ja, axelåget. Jag kommer till dig också. Ta blockera. Ah, men alltså, du förstår hur jag tänker. Här är okay. De, här är de. Jag ser dem, jag ser dem. De är ute. De är ute. De är ute, okej. Okay. Oj, de har sett mig. Du är nästan snabb. Tog. Ska vi köra? Så, är det någon som behöver banda av? Han är i ryggen va? Men, vadå? Jag vet inte, jag såg inte. Jag får... Han är här framme, han är här framme. Döda honom. Det är en till. Han kastar en granat på mig från ryggen. Ja, han är ju... Röda lilla huset, röda lilla. Ja, just det. Nice. Kolla på den här nu. Nej. Jävla snyggt. Vad är det där? Det är något att barnen vaknar, jag måste gå. Ja, jag lägger mig på taket. In i dörren där borta. Jag hör steps. Det är någon utanför. Behöver du energidryck? Ja, fast det är någon utanför alltså. Okay. Han stängde dörren. Jag stängde dörren här. Jaha. Ja, han är... Jag ser, ja. Wow. Okej, bort ifrån. Fan, hur kunde han träffa mig? På ett tak, eller? Jag vet inte. Kommer en granat här. Ja, ah, hörru. Gas, tack.
Vad händer? Han kallar det. Ja, inte här borta. På andra sidan röda huset som är framför dig, typ. Våningshus. Han sprang in där bakom. Han är någonstans där omkring. Jag ser honom. Du kan få döda honom. Hehe, teamplay. Han stod i det. Nej, blir du skjuten? Nej. Ska vi kolla om man kommer ut eller? Jag springer. Jag fick ner hans kompis en kvar. Ja, jag fick också ner. Jag fick bara dem. Nice. Det var bra en bit bakom dig. Var de här? Vart någonstans? Över taket tror jag. Huset? Död. Har du någon mer? Nej. Han dog direkt. Nej, det gick inte bra. Nej, nere. Jag tror det var någon mer aktar dig. Död. Aha, du springer fram då? Okej. Okay. Jag är flankmaster. 64. Ja, annars... Han kommer klaga om dig. Han är på kullen, klaga om det precis. Jag skjuter på honom. Han bakom stenen där nu. Jag ser det. Det är någon mer som skjuter på oss. Mm. Det är vid huset. Han är på övervåningen där. Han är uppe där. En död. Spring och lota, han är död då. Om du kan. Ja, jag skiter i det för att han täcker hans rygg liksom. Mm. Han dog eller? Tack där, nej. Döda en till. Bra. Han är där, han är 100%. På taket. Typ, eller han som var bakom huset, såg du vart han tog vägen? Ja, han är död. Har du dödat två? Jag har dödat två. Mm. Okej. Okay. Okay. Ja, ser ni vart han är nu? Han är fortfarande vid stenen. Ja, jag vet inte riktigt vilken sten. Den som du dödade den första. Ja, så det där var det snyggaste som har hänt. Jag dödade tre först. Nej, fan heller! Vänster börjar på. Han är uppe. Han sprang in. Han sprang mot trappan, tror jag. Det kunde gå till. Bra spelet. Nu är det 22 kvar till oss. 5 kills. Är du den? Nej. Tänk om du hade haft en silencer. Ja, precis. Alltså shit, han... En kara synd att... Alla tar spelet så seriöst. Går det dåligt så går det dåligt, men... Det är därför jag tycker att Brita något spel som är lite gladare. Det är ju en sån adrenalinkick i det här spelet. Det är det. Och sen är man sur om det går dåligt. Jo, men det har väl med det att göra också, tänker jag. Att, ja, tävlingsspel. Alltså, ja, precis. Alla de här delarna som man liksom oftast förtrycker så mycket som människa. Mm. De får fritt spelrum. Mm. Och då när man ska kommunicera med varandra så blir det här liksom lite bitska. Ja. Hela den grejen. Det är livsfarligt nu. Ja, jag menar inte att vi ska gå in där, men... Nej. Jag får klara mig utan och skåp helt enkelt. Om vi inte snubblar över det. Ska vi gå in i de här då? Om du vill, om du vågar. Skitsamma, nu kör vi. Byt ett louter då.
Precis. Kan inte ha varsin dörr om vi... Det finns... Öppet här i alla fall, så att det är... Ja, de är här. Det är folk här. Det är folk här. Vi går in ändå. Alltså, de är precis här utanför. En nere. Han är död. Där är de. Död. In i huset. Wow, jag är inne i... Du är inne i... Oh, han växer. Ah, han är no- han och... Det är väl som springer precis mitt framför den bilen långt bort. Ja. Jag kör på honom. Men... Det... Vad tänkte han med där? Vill du döda honom eller? Han är inte död. Jag körde ju där på honom. Nej, jag hade dött honom innan då. Man har sköt ner två här. Det ligger med det blå taket där. Sägs dit jag tittar nu. Rätt ner för kullen bara. Förbi det blåa skjulet. Och där till. Sorry att det kändes så jäkla opassande precis när du pratar. Jag bara började skjuta ihjäl folk. En till där. De sprang mot det lilla skjulet där. Ja, var du eller? Jag försöker täcka det, men det är lite färdig vägen. Bra. En till där. Jag tog två stycken springa. Snyggt. Bra. Har någon som kastar granat? Han healar. Nu är han nere. Bra. Han spolar närmare. Han dog. Okej. Okay. Men han spolar fortfarande här. Därför är det. Här har vi en till. Akta dig för väggen nu, gammal, du är utanför. Jag ser inga andra utom oss, tror jag. Du har drivit lite ur... Jaha, okej, okay, det är Gatka där. Nu gjorde jag lite fel, ja. Nej, ser inga andra. Du, jag lotar de här då, för nu, annars kommer jag droppa i ingenstans och springa över sen. Världens minst säkra jävla fordon, eller? Hitta en passagerare på den här. Nu blir jag osäker. Det är någon här inne. Nu är jag precis bakom dig. Han sköt mig. Han var i fönstret där. Död. Jaha. Oh! Jag tror det var du först. Jag vågade inte skjuta, men sen sa jag att det inte var du, så jag sköt igenom. Ja, det är svårt att bevisa sig. Vi ser oss bakifrån. Vad gör du? Hjälp bara, man. Nej, du inte. Vart kom mitt liv? Ja, mitt också. Ja, så nu kommer de komma igenom, försöka genomskjuta oss här. Mhm. Men... Gå på hans sida. Du går där, jag går andra hållet. Jag ser dem inte. Nej, någon från ryggen har skjutit till mig. Nej, vänta. Jag tror det. Nej! Skit. Försök hålla det där, eller? Vadå? Försök hålla det där och så trycker du i massa energidrycker. Nu har han utanför mig. Inget val. Nej.
Jag ser honom. Snyggt. Då hörde du vart den andra som vill vara också. Fan, ja. Det är typ 2 pers kvar. Försök bara vänta ut dem. Jag kan typ stå här nästan säkert ju. Mm. Där har de inte heller kommit. Ja, du har ju hört vart de är båda två, det är det som är så nice. Mm. Nu är det bara han, det är bara han till höger nere nu. Höger nere, det är den enda kvar. Åh fy fan. Han har inget bra ställe. Nej. Man bara kunde se honom. Bakan för träden. Mhm. Hur ska jag rusha om jag behöver... När jag måste, ja, du måste ju gå, annars dör du ju i cirkeln. Han är säkert bakom det där trädet där nere till höger. Där han, har vi stenen. Cirkeln kommer nu. Har du en granat? Har du ingen granat? Jag vill inte testa. Vänta. Nej, ingen granat. Yes! Så nice! Första gången. Guld. Ah. Hur många kills fick du? 3. Ja. Fy fan vad snyggt. Ja, skönt. Grymt snyggt också. Så härligt med att sluta med ett himla headshot. Nice, snyggt spelat. Tack. Det där kanske vi egentligen... Alltså du förtjänade det där för du spelade bra i slutet. Men tills dess... Det var inte vår bästa runda, så kan man ju säga. Nej, men fan vilken tur jag hade i slutet med att han var ner till höger. Ja, nice. Grymt, Marsson. Mm. 118 poäng.